det SpaceX som strular här. Men än så länge coming up at 2+2 minutes, we appear to have frozen the view from the engine cameras. However, the Raptor engine's continuing to perform, and we've got shutdown on engine 3 on time. Nice. Vi får förlita oss på John Innsbrucker istället. Ja, oh, just det, vi ska kryssa i liftoff. Vad kul. Hej. Och snart kanske 10 km apogee nåt. Bara se. Jag klickar i 10 km då, för nu är den i hover. Så, oj, nu får vi tillbaka lite vy här. Och vi är i flippmanövern. Den första just past 2+4 minutes into flight. We've got the views back from the Raptor engines. Okay. We get 2+4 minutes 34 seconds. While we're working to regain video, it looks like we've got a shot looking back at the flaps on Starship. We're in the horizontal descent phase now. We're passing 6 kilometers. A reminder, phase that's coming up as we get ready for landing, we will light 3 Raptor engines, flip the vehicle from horizontal to vertical. If things look good, we will shut down 1 Raptor engine and then possibly a second one and land on a single engine in the landing zone. 5 minutes into flight, Raptor continuing to descend. We're coming up on 3 kilometers altitude. Okay. Sätt den här då. And we have ignition. Starship heading back to the landing zone. Vi har fortfarande fil från motorerna. Vet du vad det betyder? Vet du vad det betyder? Åh! And Starbase Flight Control has confirmed, as you can see on the live video, we are down. The Starship has landed. We're going through the safing sequence in the flight computer right now. We'll be back in a moment. Det där såg mycket bättre ut än SM10s landning. Om man säger så. Och betydligt bättre än de andra. Brinner lite. Kommer det vara ett problem eller är det lite förväntat? Kan inte riktigt säga ännu, men det ser ju betydligt bättre ut än SN10 i alla fall. Lika stabil som Dogecoin. Ja. Min hjärna har inte anpassats för detta språk ännu riktigt. Men det kommer väl allt eftersom att Doge närmar sig dollarn. Kan man inte Doge-språket när Doge har nått dollarn liksom? Hur fan ska man klara sig i samhället liksom? Så det är bara att börja läsa. Det är liksom som det är samma typ av investering som att sätta sig och försöka lära sig tyska 1940 liksom. Allting tyder på att det kommer vara en bra idé att kunna tyska om några år. Men det gick ju tyvärr inte. Vi hoppas att det går bättre för Dogecoin, kanske. Men oavsett vad, så innan det blir för grova nazistskämt så kanske man ska säga tack för att ni har kollat och så ses vi lagom till SN16. Hej då!